MMAisverige.se här, som har varit på Phoenix Kampsportcentrum här i Helsingborg och kollat lite på shootfighting idag. Vi står här med ett gäng vinnare. Vi har Nebojsa Gerbic från Malmö MBA, Henrik Lind från KFUM och Aran Varsam från KFUM. Alla tre är vinnare. Hur känns det, grabbar? Känns det bra? Ja, verkligen. Det är en fantastisk känsla och varit jävligt proffsigt arrangemang och roligt. Jäkligt positiv stämning här och ja, det är jättekul, verkligen. Känns jättekul. Lite så här att man fick köra lite bur här. Hur var känslan med det, Nebojsa? Älskar bur. Mycket bättre. Ring, det blir en helt annan grej. Brottningen kommer inte med lika mycket. Här kan man verkligen gå in i det och köra och bara, alltså, verkligen gå in i buren och där handlar det om att kämpa. Du säkrar din första platsen var det ju nu i din i viktklassen. Jag har försäkrat mig ett guld eller ett silver. Sen i december den 8:e så får vi se om det blir ett guld eller ett silver. Jag hoppas på guld. Aram, vi såg ju din match. Det var ju mycket dominant markspel. Du höll honom i position under stort sett hela fighten. Vad känner du efter matchen? Det känns jättehärligt faktiskt. Det är underbar känsla, kan jag säga. Hur var uppladdningen inför den här? Det var faktiskt mycket mark också, om man säger så. Det var mycket rörelse på fot också, mycket boxning. Men mark blev det en hel del. Henrik Lind, du vann ju din match. Jag satt och filmade, jag var hela tiden ganska nära dig. Så du började lite blöda och sånt. Kan du berätta vad som hände i matchen? Jag hade en bra kontroll. Jag fick en fin höger, så jag backade en lite. Sen så la in en fin högerkrok på honom och jag såg att han trillade ner. Jag trodde faktiskt först att domaren skulle bryta, att han skulle bli knockad. Så jag blev ganska glad först. Sen så blev jag lite så här, om jag skulle gå framåt och fortsätta slå. Jag blev orolig för reglerna i shootfighting. Man får inte slå på marken, trepunktsregler. Är det lätt att man glömmer det när man är i matchens hette, att man är nära och man reflexerna tar över, så att säga? Ja, det är det. I alla fall för mig. Jag tycker om hela. Jag begränsar mig lite. Det ska bli kul när man går över till full MMA sen. Men jag pressar upp honom mot buren och vi har kört mycket med Dami och min tränare borta som har visat mig mycket mack och mot väggträning. Och jag höll matchen precis som jag ville ha den hela tiden. Pressa med knä, tunga slag mot kroppen. Jag märkte att han blev pressad. Sen släppte lite. När vi kom upp så fick jag ner händerna och då fick han upp en spark som han precis vägde av. Nu kom på näsan. Så jag bjöd på den. Det var för showens skull, blodet. Ni tre Malmökillar ju allihopa och ni har ju tränat lite tillsammans och har förstått och sparrats med varandra. Hur är känslan nu när alla tre kommer ut och är vinnare? Har ni kört någonting tillsammans inför den här galan, om man säger? Det är ju så, det är två helt olika klubbar, men vi hjälper varandra. De har vissa saker de är bättre på, ni markkampen är jävligt bra på. Vi är lite bättre på lite andra saker och vi hjälper alla varandra. Och jag vill bara säga att ni är alltid välkomna i Malmö till Fight Zone eller till Malmö Boxing Academy. Och så får ni komma till Malmö också den 8 december och kolla på svenska mästerskapet i shootfighting. Där jag kommer köra final. Så då måste ni komma. Då tackar jag de här killarna. Jättefina prestationer. Grattis till vinsterna. Tack så mycket. Tusen tack, grabbar.